Kanske ska jag hämta lite papper eller? Ja. Så, nu ska du äta lite. Ska jag gå och byta vatten? Det kan du göra. Hur gör man det? Häller man bara vatten igen? Nej, man sprutar den i skålen som står på golvet. Nu ska jag hälla ut det här vattnet. Mm, det kan du göra. Okay. Alltså smilla skål. Alltså pixels smilla vatten skål. Nu kommer lite off chili. Du backar. Så. Eller hon gnager på. Gnager hon? Hon börjar lära sig nu. Ja. Det är sådär man lär om. Ja. Ska vi inte göra så att hon får dricka lite? Vem är det? Är det Mike eller Silla? Jag ser om det här. Det här är Mike. Hon letar efter mat. Det är därför. Kolla Silla. Hon bara ställer sig. Nej, hon backar. Hon backar. Nej, jag går inte under sängen. Så. Kan hon få dricka? Nej, hon kanske lättare om man har dem i famnen då. Mm, lättare. Silja kanske vill äta. Gud vad blött det var där. Så. Hon skakar. Så det är bäst att jag klappar henne. För att sluta hon skaka. Nej, men det är de gnager. Det är därför hon skakar. Vem ska jag börja med och ta? Alltså för att hon ska dricka. Ta bort skålen. Gud, de älskar ju maten. Visst. De bråkar om maten. Mamma. Vill du äta lite då? Dicka. Ska jag ta Marken också? Så att hon får dicka där. Kom, ska jag dicka? Ska du få dicka? Kolla, nu dicker hon. Vänta. Vänta. Oj, kommer mamma. Och sen käkar du upp all mat. Hon kommer att städa lite. Nu dicker. Hur duktig du är, Elva. Vet du, du måste trycka lite på sprutan, okay. annars kommer inget vatten. Lite försiktigt där i. Hon vill inte ha något vatten. Hon vill inte ha något vatten. Titta, vad duktig. Kommer det något vatten? Jag vet inte.